Så, fan fint. Nu sitter vi här och nio framför datorn. Och så kör igång klipp 4, va? För den här säsongen. Som ni ser så ligger vi inne i 2017 nu. Alltså 1 mars 2017. Vilket betyder att vi har passerat december, januari och februari. Jag känner ibland att jag vill frångå den här vanliga rapporteringen där vi går igenom 2-0, 55% bollinnehav. Vi körde Ajax-formationen, vi vann. Fan vad kul. För mig som sitter med det spelet hela tiden, jag vet ju exakt varför vi vinner eller varför vi förlorar. Men det är inte alltid som det kommer igenom, så att säga, burken till er. Om ens aldrig. Så går jag igenom, så att säga, för- och nackdelarna med det som händer på plan, så att säga. Var det så att våran inre anfallare hade ett övertag på deras högerback? Hade vi en man mer på mittfältet och vi spelade med två bollvinnare mittfältare som i princip jagade slut på deras två? Och den tredje gubben kunde liksom ha en fri roll, så att säga. Det är sällan jag går igenom det, och då kan jag tycka, fan, ibland blir det trist att bara höra resultat. Jag kan vända på dem och sitta själv och lyssna på någon annan. Skulle jag tänka mig i alla fall. Om de bara gnuggar massa resultat och vem som gör vad. Det blir nog rätt tråkigt efter ett tag. Jag körde så hela FN14. Och nu är vi på FN15. Vi har kört två och en halv säsong. Och i princip stöper jag varje klipp i samma mall. Utifrån samma mall. Vilket är ganska tråkigt, kan jag tycka, ibland. Lite en sån reflektion över hur jag arbetar egentligen. Och då säger jag, nu ska vi göra något annat. Vi ska inte bara gnugga resultat, vi ska inte bara gå igenom varför och hur, utan vi ska titta på det lite mer FM-relaterat godis egentligen, i form av lite talangutveckling, hur jag ser på på föreningsbygget, vart jag sätter ribban, vart jag vill komma. Vi skulle kunna titta på lite mer spelare egentligen i truppen. Det är få som vi har tittat på överhuvudtaget. Och så vidare och så vidare. Ja, så att vi gör så. Vi gör så, helt enkelt. Vi börjar med att kika på sist ni såg. Det var ju med Hannover 96, 2-2-matchen. Sen så har vi spelat då hela december. Sen är det ju lite så, jag tror i alla fall att det var så under de föregående säsongerna, men så i alla fall nu i Bundesliga 2, att som ni ser så är det ett glapp från 18 december till 6 februari, precis. Vilket gör att det är nästan, det är i princip 1,5 månads ledighet. Och då är det vissa lag då som bokar in träningsmatcher här för att hålla igång. Jag valde att inte göra det. Jag tyckte att vi hade dränerat ganska mycket folk. Så jag kände att jag ville vila dem. Komma liksom tillbaka till ursprung. Till default-inställningarna, så att säga. Så att vi kunde ta nya tag i början på februari. Så att tittar vi lite snabbt på decembermatcherna då. Så ska vi inte gå igenom dem då så här vansinnigt. Utan vi kan väl bara konstatera att vi fick till en ganska bra avslutning på året. Förutom den här superplumpen då mot Ingolstadt den 18 december. 5-3 förlorade vi med. Vi ska titta på just den matchen alldeles strax. Andra matchen för februari månaden åkte vi ut mot Freiburg då, i förlängningen, som ni ser, 2-1 i tyska kuppen. Och snöpligt. Som jag sa i förra klippet, Bundesliga-lag. Lite tuffare motstånd nu än mot Nürnberg. De har spelat bättre i Bundesliga än Nürnberg. Så det var en tuffare motståndare. Kadlec spelar här. 4 mål senaste 5 matcherna. Och vi fick, vad ska man säga? Vi fick en, vad ska man säga, välförtjänt, det är ju kanske fel ord. Men vi förlorade i alla fall mot ett bättre lag. De gjorde en jättebra match för Freiburg. Jag tycker vi stod upp länge, länge. Vinstmålet kom i 109:e minuten. Jag trodde faktiskt på straffar. Men jag tror vi slog upp lite på takten lite för tidigt. Och helt enkelt tappade fokus på slutet. Grabbarna var trötta som fan. Och vi förlorade den. Tyska cupen 3 gånger. Föreningen ville att vi skulle avsluta med en bra placering. Eller ett bra år i Tyska cupen. Jag tycker vi gjorde ett kanonår. Vi nådde 3:e omgången. Vi slog ut ett Bundesliga-lag på vägen. Ja, fan vad gött. Sen så kommer vi då till den här 5-3-matchen. Och det här är en sån FM-match. Som alla ni stöter på förr eller senare.
eller som redan har gjort, eller hur det må vara. Jag skulle säga så här, utan att vara för komplicerad. Alla deras mål, utom deras första, det som gjordes i 20:e minuten, var alltså helt orimliga mål i verkligheten. Det är någon, alltså våran keeper typ ska skjuta ut bollen, träffar en egen back i ryggen, den studsar snett ut och där står en forward och bara rakar in den. Det är någon boll som ska passas hem till målvakten och han springer inte fram tillräckligt och det fanns god yta för att ta boll. Någon springer framför norparen. Det är så orimligt så det finns inte. De får 12 skott på mål, 5 i. Det här var ju... Ja, som sagt. Och då valde jag då inte att boka in och träningsmatcher här under januari. Jag ville ha fräscht trupp så att säga. Och vi reflekterade ganska lätt i nästa match mot Allen borta 5-1. Vi vinner den skitbra. Jag tittade i blocket. Allen ligger 15:e placerade. Och vi kan kika på deras schema. Kolla deras schema under hösten och fram egentligen till mitten på december. Rätt tråkigt schema. Inte en grön plupp så långt öga kan nå. De kommer in ett bättre stim, men så stänger vi ju det bra stimmet där med en 5-1 vinst. Ja, jag är riktigt nöjd med den replikeringen. Det börjar med att de gör mål redan efter 7 minuter, men sen så kommer vi tillbaka. Fink gör 2 mål. Taggart gör 3 mål som ni ser här ute. Fink är tillbaka igen. Taggart har kommit tillbaka ordentligt. Och även i matchen därefter mot Kaiserslautern som vi har haft en liten sån intern grej med under de här åren, så vinner vi även den matchen. Både Adam Taggart och Marcus Barnes gör varsitt mål. Barnes har tagit över straffskyttet den här säsongen. Vi har Adam Fink, eller Anton Fink gjorde mål, ett straffmål här, men sen har jag ställt in det att jag tycker att Marcus Barnes ska slå dem, och det gjorde han kanon. Lura keeper åt ett håll, sköter andra. Paderborn, riktigt sån skitmatch som också dyker upp emellanåt. Passningarna funkar inte, spelet funkar inte. Och vi avslutar det här klippet med en vinst hemma mot Leipzig. Vi vinner 2-1. Lopez som är ny, vi ska titta på det alldeles strax. Och sen San Benedicic gör vinstmålet egentligen på övertidssekunder. Han tar också matchens spel 8,3. Skitbra, jättenöjd. Nöjd 2 månaders period, alltså december och februari. Vi ligger 2, 1 poäng efter 1860 München. Och vi har, som ni ser, 8 poäng nu ner till Paderborn. Ytterligare 1 poäng ner till, så att säga, första platsen att inte få vara med och göra något roligt egentligen. Varken gå upp eller få kvala. Så det känns fruktansvärt bra. Vi tittar på truppen. Nej, men vi gör så här istället. Vi kikar på övergångarna. Vi har faktiskt lite övergångar in nu under vinterfönstret. Vi har släppt iväg några stycken på lån som ni ser här ute. Vi har släppt iväg 3 stycken, vad ska man säga, skräpspelare egentligen som inte har någon jättebra potential, i alla fall vad man kan utläsa då. Har vi släppt iväg till Lübeck, vår samarbetsklubb. Det är lika bra, få iväg några stycken så att de får spela lite. Sen har vi Dominik Martinovic som jag slängde upp en screen på i Twitter, på Twitter häromdagen, om att han har tagits upp i U21-landslaget. Jätteroligt, han utlånat till Split. Jag gjorde en liten plump i det kontraktsskrivandet, i det lånet, så att han kommer förmodligen få rätt lite speltid om jag ska vara ärlig, för jag tror att jag skrev in honom som reserv. Jag måste ha varit lite för snabb på knappen eller helt enkelt bara försummat att läsa igenom allting. Så att, ja, lite dåligt. Vi får se lite var det slutar. Jag tror att han kommer tillbaka med ganska få matcher i bagaget. Men de 2 killarna som jag ska verkligen proklamera på det här klippet är 2 mittbackar. Vi börjar med Oliveira. En mittback från Brasilien. En 19-åring. 20 i beslutsamhet, 16 huvudspel, 15 i tackling. Han behöver jobba lite mer på sitt markeringsspel. Han har okej
fysiska världen. Vi behöver knacka upp några stycken här och där, men jag är jättenöjd. Jag är jättenöjd. Han kom in på free transfer och han har inte riktigt gått in i startelvan än. Däremot så har hans kollega Lopez, som också är brasilianare, också 19 år. Jättefina värden. Jättefina värden. Något mindre på beslutsamhet. Han har gått ner en attribut faktiskt från 18 till 17 rätt snabbt. Så det måste ha hänt någonting under någon match där det blev någonting med någonting. För att den här pilen rakt ner i backen, det händer ju inte bara så. Jag läste lite på forum och sådär, och det brukar oftast indikera på att det har hänt någonting. Vad ska man säga, traumatiskt skulle jag nästan vilja använda ordet som, men inte riktigt då. Men 16 huvudspel, 14 markering, 16 tacklingar, grymma fysiska värden. Inte så snabb, men om man har ett gott spelsinne, vilket han inte har i speluppfattningen i 4. Men positionsspelet och modet, det känns väldigt, väldigt bra. Och han har spelat 3 matcher, 1 inhopp, han har redan gjort 1 mål. Det var det som vi såg här i sista matchen. Vilket är fantastiskt skojigt att han har varit med och redan fått mer poäng, så att säga. Det är båda gott för framtiden. Nu när vi har kommit väldigt långt i serien så är det fortfarande ingen som har gjort 10 mål eller mer. Däremot så har ju Ela Soriano, Adam Taggart och Anton Fink har ju liksom fördelat ut sig på målskyttet. Det är också för att jag har roterat runt dem givetvis. Marcus Barnes har spelat breddande målmottagare på högerkanten, det vet ni om, det har vi gått igenom. Men han har även spelat anfallare och det är då han har petat in sina bollar. Så att, och även Chris Regis som vi har här. 3 mål på 5 starter, 5 inhopp. Jag tycker det är godkänt med tanke på att han får så pass lite speltid. Jag tycker vi har löst den här forward-konverteringen. Vi har ju spelat med en forward under de tidigare 2 säsongerna i princip. Och sen har jag sagt till mig själv att nej, jag vill spela med 2 anfallare. Det känns som att det blir bättre. Jag vill att det ska bli bättre. Och jag har också fått till det. Jag är skitnöjd med det. Mohamed Darwic har spelat 14 matcher, 8 poäng. Fantastiskt. En kille som jag inte skulle spela med så mycket det här året. Var tänkt från början. Han har inte så god potential. Jo, det har han. Det är han som har god potential. Det är fan Chris Regis som inte har det. Men jag hade i alla fall inte för stora förhoppningar med Mohamed Darwic från början. Men nu har han ju visat att han är att räkna med. Och jag är jättenöjd med honom. Jag är fruktansvärt nöjd med dem vi har tagit in. Truppen. Framgångarna, fantastiskt. Den här formationen har vi spelat i princip 9 av 10 gånger. Och jag är skitnöjd. Jag är skitnöjd med den här formationen i det här laget i alla fall. Sen om någon annan provar den här formationen och det kanske inte funkar, så är det ju givetvis för att förutsättningarna och materialet inte stämmer in. Nu har ju Marcus Barnes gått in och gjort ett jättejobb som breddande bollmottagare. Det kanske inte finns det i något annat lag. Alltså, jag menar inte i något annat lag, men alltså, om ni skulle prova det så kanske inte funkar på det viset. Jag tycker måltjuv och falsk nia har funkat väldigt bra tillsammans. Och det funkar fortfarande väldigt bra utan en spelfördelare. Som sagt, vi ligger 2 i tabellen. 14 vinster på 23 matcher. Det är uppgång som gäller. Det är inget annat. Och vi ligger väldigt bra till. Väldigt bra till. Vi har skrivit lite nya kontrakt med lite folk. Tix, keepern, har vi skrivit ett nytt kontrakt med. Nicolas Tix. Han högst upp där som har fruktansvärt bra potential. Jag hoppas att det blir någonting av honom. Vi skriver ett nytt kontrakt med Matude. Jag vet inte riktigt. Jag sitter lite i rävsaxen och vet inte hur vi ska göra med honom. Han är 3,5. Han kan bli 3,5. Han har gjort ett bra år förra året. Vi spelar inte så mycket med en DM-roll längre. Och inne i mittfältet, där har vi Benedicic. Vi har Sebastian Eriksson. Vi har Halimi, vi har Marquese, vi har Andreas Ivan. Men jag skrev ändå ett kontrakt. Jag kände att det var värt det. Jag behöver ha honom något år till i alla fall. Får vi se lite vad vi gör med honom. Och sen Mohamed Darwic har vi givetvis skrivit ett nytt kontrakt med. Jätteroligt. Nya säsongsförväntningar såklart efter nyår, eftersom man ligger så pass bra i tabellen. Det fanns ju över halvan uppflyttning och utmana om titeln att välja på den här gången.
Och när man tittar på pengarna så var över halvan var 1,1 miljoner i budget då. Uppflyttningen 1,2 och utmaning om titeln 1,3. Så det är väldigt lite pengar det skiljer mellan de tre. Och även på lönerna. Över halvan 5,3. Alltså 5,5 tusen. Eller vad är det? Ja, 5,5. Dumt, 5,5 tusen. Ja, precis. 5,3. Uppflyttning 5,48. Och utmaning om titeln 5,53. Så det är väldigt lite skillnad mellan dem. Och då tänkte jag så här att över halvan, ja, det kommer vi absolut hamna på. Däremot utmana om titeln kanske sätter lite för stor press på grabbarna i sig. Och av den anledningen så väljer jag då mittenalternativet, uppflyttning. Och det känns fullt rimligt för den här truppen. Styrelsen tycker att det är helt okej, okay. Det känns jättebra. Sen ser ni här, träningsanläggningen håller på att byggas ut. Och det är också någonting som jag slängde upp i Twitterflödet. Det är någonting som jag tycker är skitviktigt. Vi har ju... Vi kan ju titta på det. Om jag inte säger fel nu. Ni får ju rätta mig här om jag har fel. Men jag tror att det är så här. Ungdomsrekryteringen. För min del är över genomsnittet. Ungdomsrekryteringen. Det är det som... Ju högre den är. Ju högre möjlighet är att få till... höga potential på spelarna. Alltså att man kan finna guldkornen om man nu använder uttrycket. Så ungdomsrekryteringen, om den är bra, då hittar man bra spelare i närområdet eller i egna led så att säga, som man rekryterar in i föreningen som har hög potential. Sen är då givetvis ungdomsakademin. Eller om det är ungdomsträningen. Ni får rätta mig igen om jag har fel här. Men någon av dem, ju högre den är, givetvis, eller om det är båda de två i någon symbios, att kunna förverkliga då, att kunna få upp den här potentialen till någonting vettigt då, givetvis. Det är helt onödigt att ha en grym ungdomsrekrytering när man får kanske in en handfull unga spelare varje år som har, säg, 5 i potential och man blir helt i brallan i princip. Och sen har man ingenting som kan göra någonting åt det, utan de stannar där på 1,5-2 kanske. Och i bästa fall kan man sälja iväg dem som något prospekt till någon och få några 10 miljoner kanske för dem. Visst, det funkar, men det är mycket roligare att kunna leverera upp dem kanske till 4 stjärnor och sen då någonstans längre fram, kanske 5-6 år fram i saven om man är kvar, att kunna ta ett beslut antingen och säga så här att jag kommer behålla de här spelarna, jag kommer inte sälja dem och det här kommer vara grundstommen, alltså ryggraden i föreningen under många, många år. Alternativet att man har bytt förening under de här 5-6 åren och sen så kan man titta tillbaka på hur föreningen väljer, då kanske de känner själva att vi behåller de här spelarna eller vi säljer bort 3 av dem, kanske får in 50-60 miljoner styck, får in kanske 220 miljoner i kassan och kanske, ja, jag vet inte, skaffa lite ny samarbetsklubbar, höja ryktet, bygga ut vidare och så vidare. Så att, nej, bra, kul. Ska vi titta då på folk som då har hög potential? Så vi har tittat på dem några gånger. Vi har ju en handfull, vi har ju mer. Vi har ju 2, 4, 6. Vi har i alla fall en 8 som kan bli riktigt vassa. Och tittar vi på dem, om vi då sätter markeringen så att säga under dem. Så det är de ovanför strecken. Så är det ju, vi har ju några stycken då som vi kan ta upp i A-laget då. Efter den här säsongen. Det är ju 17-åringarna. I det här fallet är det Manuel Szymanski. Som har gjort 10 mål på 11 starter. I U19. Fantastiskt. Och sen har vi Leon Ostrovski. En mittfältspelare som har spelat väldigt bra den här säsongen. Kan jag tycka. Där har vi 2 stycken som har potential. I alla fall Szymanski ska upp i A-laget. Så som jag känner redan nu. Inför nästa år. Sen vet jag att Karima Sante. Den här killen. Han kommer ticka över 17 när säsongen, alltså nästa säsong ska börja. Och där har vi ju en grym mittback slash högerback slash DM. Vi får se lite vad vi gör med honom. Jag tror att det blir en mittback av honom. Det ska bli jätteroligt. Sen har vi ju Tretjak. Kan vi inte plocka upp. Men det var han, du vet, som ni kommer ihåg. Jag försökte sälja då under sommarfönstret som inte gick. Vi ska se om vi kan få väg honom igen. Jag tror att det bara är dem. Som är liksom i pipen för upp i A-laget. Sen har vi då Mehmet Genk, 15-åringen som vi fick upp nu nyss.
fantastiskt bra spelare som redan har presenterat sig. Ni ser 2 mål i första matchen. Och sen har vi Yannick Royce. 12 poäng på 10 starter. Jättebra potential. Bara 15. Ska bli kul att plocka upp honom nästa säsongsskifte. En mittfältare V. Det skulle ju passa in alldeles som hand i handsken i den här uppställningen på Darwich plats. Går in och assisterar honom. Jag har ingen bra vänsterspringare på den positionen. De vi har egentligen är Badiano och Bonsoon. Det är de som är offensiva. Vi har gått in på det där tidigare, varför jag inte vill ha en för hög ytter. Bra. Känns jävligt bra. Jävligt bra. Fan vad taggad jag är. 71,8 miljoner på kontot. Det finns ju så att säga pengar att jobba med för styrelsen. Däremot så... Jag får aldrig tummen ur att sätta mig med ekonomin och titta på vad det faktiskt är där pengarna sinar. Vart rinner pengarna iväg och hur kan vi göra för att göra någonting åt det? Nu vet jag att någon kan säkert sitta där ute och säga så här: du sitter med för jävligt många spelare. Varför gör du ingenting åt det? Tro mig, jag försöker. Jag försöker låna ut spelare. Jag vill ändå ha en någorlunda bred trupp för att kunna rotera. Men tittar vi, vi kan göra så här istället. Vi tittar på matcherna. Och så tittar jag på de som då inte får lira istället och på lönerna. Så kan vi ju ha en liten indikator på inför nästa år hur vi ska göra med kontrakt. Och då kan vi titta på Edwin Bonsoon. Han har ju spelat en start, 2 inhopp i år, inga poäng, 680. Han lyfter en lön på 187 500 och spelar ingenting. Det är ju misshandel av ekonomin skulle jag vilja säga från min sida. Och det här är ju, det ligger på mina axlar. Det är jag som slarvar med det här. Sen har vi Sandino Brown ovanför honom, en DM som har mycket dålig moral, som inte kommer att få spela. Han är absolut inte toppskiktet på mittfältet. 2 starter i år, 7-25 i och för sig. Han lyfter 125 000 i lön. Också förkastligt. Vi får göra någonting åt det. Badian är lika så som Edwin Bonsoon. Jag har spelat alldeles för lite med honom. 3 starter, 1 mål i och för sig, 105 000. Lopez, den nya backen, har ju bara kommit in. 92, det känns jävligt bra. Kelvin Matude som jag precis gick igenom att jag har skrivit nytt kontrakt med. Frågetecken, hur ska jag göra? Jag vet inte riktigt, 147 500. Nu skrev jag ett nytt kontrakt med honom. Han kommer ju få spela mer då givetvis. Enzo Marquez, 33 år. Jag tror att han kommer kliva av efter den här säsongen. Så där sparar vi in 100 plus 1000 i lön. Och sen är det liksom lite annat skvalp så att säga. Förstår mig rätt. Vi har Hoffman på 50, kommer säkert inte få ett nytt kontrakt. Lautenecker, 85, kommer inte få ett nytt kontrakt. McCarthy, 50, kommer förmodligen inte få ett nytt kontrakt. Vad har vi mer? Bevis Mugabe kommer absolut inte få ett nytt kontrakt. Bara 19 000, så det är ju tacksamt. Andreas Ivan vet jag inte, 87 500. Så att det kanske inte är lönerna som pengarna rinner iväg, men ändå så på något vis så sticker de iväg, och det här är ett sätt att kunna kontrollera sin ekonomi. Jag tycker att jag har blivit mer och mer intresserad för ekonomibiten, så att någon gång under min FM-karriär, om det är FM 15, 16, 17, FM 20, någon gång ska även jag bli duktig på att ta hand om ekonomin. Jag kan bli ibland så här, om jag ska skriva ett nytt kontrakt med Besar Halimi, och så har han, nej men 200, vi tar inte det. Vi tar Maximilian Hoffman. Han har 52 500 nu. Och så ska man skriva nytt kontrakt med honom. Och då kan jag sätta min hatt på att han säger så här: ja, jag vill skriva nytt 2-årskontrakt. Och då vill jag ha 295 000. Du vet, det, är så här, det finns ingen rim och reson. Det kanske ni har märkt. Det finns ingen rim och reson på kontraktskrivningarna på FN 15. Inledningsvis. Så från smulor till typ toppnivå. Det är helt sjukt. Så att när jag väl blir bättre på det här så ska jag kunna säga så här: att nu ska jag skriva ett kontrakt med Maximilian Hoffman, han har 52 nu. Jag tredubblar lönen som bäst, alltså verkligen, och verkligen tänja på det. Så han får 150. Tycker han det är för lite och förhandlingar byter samman, ja, då sätter vi upp han på transfern, eller så får det bara ticka ut och vi förlorar de pengarna, de 880 000 som han är värd då, och så blir vi av med honom istället. Det måste finnas någon uträkning, någon plan för ekonomin. Och just nu så finns ju inte det för mig. För jag känner ju hela tiden att det skjuts alltid till sig pengar i säsongsskiftet. Det går aldrig riktigt ner till noll.
Och det gör inte så mycket. Men när man behöver köpa in någon galet bra spelare. När man behöver bygga ut stadion som kommer kosta ett x antal hundra miljoner. Och så vidare och så vidare. Så de valen finns ju liksom inte att tillgå då om man slarvar med sånt här. Mm. Bra tips från mig. Bra tips från coachen. Bra. Nu har det här klippet stuckit iväg. Vi har precis passerat snart 26 minuter. För jag kommer klippa bort lite groll och lite allt möjligt. Men... Nej, jag tycker det ser bra ut. Ska vi titta på... Vi kan titta på... Hur det går för U19. Skitdåligt i början, såklart, som vanligt. Och sen har det blivit bättre. Lite träningsmatch under sommaruppehållet. Eller sommaruppehållet. Under 5-5. Luka Erhardt. Just det. Här har vi ju ett prospekt också som jag vill ta upp i A-laget nästa år. Han spelar mycket i U-laget nu. 17 mål på 15 starter. Han förtjänar i alla fall ett provspel i A-laget, kan jag ju tycka. Eller vad tycker ni? Han säger OK ut. Men i alla fall, då ska vi se hur det går då. För förra året gick det knackigt i början och sen får de hacka sig uppåt. Det är samma sak nu. Sämre start. Vi låg säkert här nere på 10-13 plats när vi börjat hacka oss uppåt. Men det känns som att vi har redan förlorat 8 matcher, vilket gör att vi inte kan vinna i år, skulle jag vilja säga. Vi kanske kommer topp 4 om vi har tur. Och Luka Erhardt har ju varit en bidrande orsak till den goda framgången på slutet i alla fall. Ja, bra. Vi stannar här. Det har stuckit iväg som vanligt. Det är bara roligt. En liten annan twist på det här klippet än vanligtvis. Vi har snackat lite annat och sådär, och det är roligt. Det är kul. Är det någonting som... ni inte undrar det, jag ska bara ändra lite på det, så är det ju bara att flagga till, det vet ni, som vanligt. Följ med på Twitterflödet också, det är kul, det händer mycket där nu. Vi lanserade ju den här taggen FM Nordic för ett par månader sedan. Månadsskiftet november-december tror jag det var. Och det har slagit väl ut, funkar jättebra, jätteroligt att så många är med på det. Och jag har hittat flera nya följare via den taggen. Så det är kul. För er som lyssnar och använder Twitter, eller inte använder Twitter, skaffa ett konto och häng på. Det är skitroligt. Det blir mycket diskussioner och man får snabba svar. Så att man sitter och spelar och man säger, ska jag köpa den här spelaren, ska jag sälja den här spelaren, hur ska jag göra med träningen, vad tycker ni? Det går fort. Dra upp en screenshot och fråga, vad tycker ni jag ska träna den här killen? Det gjorde, vad fan heter han? Ah, skitsamma. In och kolla i mitt flöde, vi har ju diskuterat det alldeles igår. Yngvesson heter han det, ja. Ah. Om träning och position och allt sånt där. Så att häng på, det är skitroligt. Jag är verkligen proklamerar för att hänga med på Twitterflödet. Det är bara roligt. Om inte annars får ni ha det skitbra. Så hörs vi igen någon annan gång. Okej? Okay? Puss och kram, tjena.